the 4 and 3 and ground is unlocked. Not this site though. De har ju kört upp sig eller? Det såg ut som en liten kista. Det är inte en liten kista, nej. Han är bara där. Fixtures, basic squared. Check this side. All floors on this side is locked. And the basement level on the underside is also locked. That's it.